Mara, go bye-bye. Hoppa in där, Amora. Det blir nog nästa tur. Hopp, hopp. Håller den då? Ser du kulet? Ja, måla. Oj, vi pratar bara. Bränn igen, bränn igen. Nej, inte fast. Du måste röra dig på vattnet. Bara prata. Det är det enda sättet att komma loss. Snurra runt, runt på vattnet. Bra, Mona. Bra, bra. Kolla, har du en jätteklappning kvar? Så då måste ni arbeta på. Arbeta på. Bra, Mona. Runt en snurr på vattnet för att komma loss. Jag vill inte cykla på fötterna och snurra på vattnet. Nej, inte fast. Amora. Amora? Och när är den så? Men innan går nu. Och kramas där, kramas där med den. Hugg. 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 We didn't want anything. And then I put it up first. Oh, big one. The big one. Oh, put it back. I'm gonna change. Get the Amora. Big one. Amora. Amora. Get him again. Get the fish. Ramon siya nakuha. Mayroon, hawak-hawak niya. Dalawa lang. Ay, binalik. Isa lang dapat ang kailangan. Ah, okay. Isa lang. Isa lang. Wow. Gabriel, övningsinspektör. Oj, Amara. Hon är livrad.